lite drag. Musikstyrningen på nu. Den här har lite ös. Med 10 watts leddar. Det är 280 watt led totalt i den här. Och nu är musikstyrningen på. Yes. Så visar vi lite på baksidan här. Kanske det ser ut. Här är kontrollen. Här är alla färger. Här är de leddarna som används. Riktigt grymma. Här är ljusstyrkan. Jo.